Ola Olsson var från en gård som hette Tången, några kilometer norr om Mörrum i Blekinge. Ola hade läshuvud och det gick bra för honom i skolan, men då hans familj drabbades av ekonomiska svårigheter tvingades han avbryta studierna i femte klass och istället börja som elev på Svängsta järnvägsstation, där han senare fick tjänst som järnvägsman. Ola anställdes 1894 som konduktör vid Skånes järnväg. Senare samma år blev han stationsinspektör på Skåne Fagerhults station, eller Åsbo Fagerhult som det hette då. Namnet ändrades till Skåne Fagerhult 1923. När han bara var 21 år gammal avancerade han till stins på Värsjö station. Hit till Markaryd kom han i november 1897, endast 24 år gammal och fick då titeln stationsföreståndare. Två år senare gifte han sig med Anna från Blekinge och tillsammans skulle de få två barn Harald född 1900 och tre år senare dottern Anna Josefina. I samband med att dottern föddes dog morden i barnsäng. Dottern döptes fem dagar senare den 23 maj 1903 och fick då sin mors båda namn. Samma dag begravdes mor Anna. 1905 gifte Ola om sig med Hilma Andersson. Tidigare i 20-årsåldern var hon över i USA och jobbade som hembiträde och när hon sedan kom hem arbetade hon tillfälligt på en advokatbyrå i Halmstad. Hilma ska enligt anhöriga varit förlovad med en man i Amerika och hade sin tjänst kvar där om hon ville. Men Ola lyckades tydligen få henne att stanna på den här sidan Atlanten. Med Hilma fick Ola ytterligare tre barn. Gemensamt för Olas barn och även barnbarnen är att de genomgående skaffade sig rejäla utbildningar. Hans egna barn fick enligt uppgift inte gifta sig förrän de var klara med studierna. Dottern Irma blev exempelvis bland de första kvinnliga eleven att ta studentexamen i Helsingborg. Bland barnbarnen märks Europas första kvinnliga universitetsrektor och vi finner också i familjen mer än en doktorand. Ola Olsson avled 1948, hans fru Hilma tio år senare. I familjegraven ligger förutom hustrun Hilma sannolikt också hans första hustru Anna Josefina dottern Anna Josefina och sonen Harald.